till 1993. Min man och jag, vi levde i Kalifornien fram till 1993. He worked in the motion picture industry. Och han arbetade i filmindustrin. He was a stuntman. Han var stuntman. And people always ask me, how did you become an intercessor? Folk frågar mig ofta så här, hur blev du en förebedjare? I said, if you were married to my husband, Jag sa att om du nu var gift, you'd learn how to pray too. så förstår du varför. When they're running across the top of trains, falling off horses, crashing cars. Han sprang på tågtak och föll ner från höga avsatser och bilkrascher och liknande. And you know when you're married to an adrenaline junkie, Och när man är gift med en adrenalinberoende, you learn how to pray. så vet man vad det innebär att be. So when he retired, he did stunts for 45 years. Så att innan han gick i pension så hann han alltså hålla på med det här under 45 år. Of course, as he got older, he had to do parts because the young guys didn't want him doubling them. I mean, he's 65 years old. Så när han var lite äldre så var det yngre som fick ta hand om vissa av de här stunttricken. Men han var ju trots allt ganska gammal. So when he retired, we moved to the state of Mississippi, which is right next to Florida, close to Så Florida. att när han gick i pension så flyttade vi till staten Mississippi som ligger då granne med Florida. And we knew nothing about the ministries in the south or in the east, on the east coast. We were west coast people. Ja, vi visste ingenting alls om de tjänster och rörelser som fanns på östkusten därför att vi var ju västkustfolk. And the United States is very big. Och USA är väldigt stort. Thousands of miles across. Och det är ju tusentals kilometer. So when we moved to Mississippi, Så när vi flyttade till Mississippi we had a very dear friend by the name of Dick Rubin, who was a Messianic Jew. Så hade vi en väldigt nära och kär vän som heter Dick Rubin som är en messiansk jude. And we had received a prophecy when we were ordained, he and his wife and my husband and I in the 80s in California. Och vi hade tagit emot en profetia när vi blev ordinerade på 80-talet. That said we were to stay connected though our lives would go many different directions because there was a destiny for us that would be linked with one another. Sorry. Thank you. He said, the Lord said we were to stay connected with each other though we would go different directions. Och Herren sa att vi skulle hålla kontakten med varandra och sen så skulle vi gå åt åtskilda håll. Because we had a destiny that was connected with one another. Därför att vi hade ett öde som var förenat med varandra. So we had moved from California, they had moved from California. Så vi hade flyttat ifrån Kalifornien och de hade gjort likadant. But he was ministering at the Brownsville Church. Men han tjänade Herren i Brownsville Assembly of God. And many of the other churches in that region. Och många av de andra församlingarna också i den regionen. And where we lived was about an hour and 45 minutes away from the Brownsville Church. Och där vi bodde var ungefär 1 timme och 45 minuter ifrån Brownsville-kyrkan. This was all before the revival. Det här var alltså före väckelseskedet. And so they would stay in our homes as he was itinerating preaching in the region. Så han hade bott i vårt hem medan han predikade där i området. But we didn't know who John Kilpatrick was or any of the ministries in the South. Vi visste inte alls vem John Kilpatrick var eller andra pastorer så i den regionen. But he was the one that introduced us to Pastor Kilpatrick. Men Dick Rubin var den som introducerade oss för John Kilpatrick då, som var pastor i Now I'm going to have to lay the groundwork for how the revival came to Brownsville. Och jag behöver nu lägga lite grann en grund för hur väckelsen kom till Brownsville. The name of the church was the Brownsville Assembly of God. Så namnet på församlingen var Brownsville Assembly of God. But it was in the city. It's in the city of Pensacola. It's just a little community within Pensacola. Men den ligger då i staden Pensacola, i en liten del av staden där. Our pastor had built a church, the new facility where the revival was to be. Så vår pastor hade då byggt en ny kyrka där väckelsen skulle komma att äga rum. And that was he completed it in the early 90s. Och den blev färdigställd i början av 90-talet. Meanwhile, there had been a prophetic word given by Dr. Cho.
Och under den tiden så hade det också förmedlats en profetia från Young Cho från Sydkorea. When he was visiting America in the late 80s, I think early 90s. När han då besökte USA i slutet på 80-talet eller början på 90-talet. And he was asking the Lord, Lord, are you going to pass America by? Och han frågade Herren, Herre, kommer du att gå förbi USA? Or are you going to bring revival? Eller kommer du att komma med väckelse? And I love this part. The Lord had him get a map out. Och jag älskar just den här delen, att Herren fick honom att breda ut en karta över USA. This makes us intercessors feel pretty good. Och det här får oss förebedjare att känna oss riktigt bra. And he had him put his finger down on the map. Han satte ner sitt finger på den här kartan. And the Lord said, this time I'm not going to start the revival in Los Angeles in California. Och Herren sa att den här gången så kommer jag inte att starta väckelsen i Los Angeles, i Kalifornien. But I'm going to bring revival to a small seaside town called Pensacola, Florida. Men jag kommer istället att komma med väckelse till en liten kuststad som heter Pensacola. He said it was going to blaze up. Och han sa att det kommer att bara blossa upp. It would go all up and down Florida, across the east coast, all the way around the nation. Och det kommer att gå ner genom hela Florida, upp över östkusten och sen över hela USA. Well, someone had shared that with our pastor. Och någon hade delat det här också med vår pastor. But he wasn't particularly moved by it. Men han var inte särskilt berörd av detta. Because you hear many prophecies, you know. Därför att man hör ju ett antal profetior också. Well, that sounds good, but... Och det låter ju bra, men man vet ju aldrig. But when he had completed the building, men när han hade byggt klart den här kyrkobyggnaden, he was praying one night. Så bad han en kväll. Because he was very, very discouraged. Därför att han var oerhört oroad. He said, what good is this beautiful building? Och han sa så här att vad tjänar det till att vi har en sån här vacker kyrkobyggnad? If it doesn't have your glory and presence. Om den inte bär Guds härlighet och Guds närvaro. We know there are beautiful cathedrals all around the world. Vi vet att det finns underbara katedraler och kyrkor över hela världen. But Ichabod is written over the top. The glory of God has departed. Men Herrens härlighet har lämnat platsen. But as he was praying one Saturday night. Men han bad en lördagkväll. In deep intercession, because he's a man of prayer. I djup förbön för att han är en man av bön. The Lord spoke to him. Och Herren talade till honom. He said, if you will return to the God of your childhood. Och han hörde hur Gud sa att om du återvänder till den Gud som är din barndoms Gud. And make my house a house of prayer. Och gör mitt hus till ett bönens hus. I will visit you with revival. Så kommer jag att besöka dig med väckelse. Well, the God of his childhood. Och hans barndoms Gud. He was called to preach at 14 years old. Han blev kallad att predika när han var 14 år gammal. And his father had abandoned their home. Och hans pappa hade övergett hemmet, lämnat hemmet. And he was very heartbroken. Och han hade ett förkrossat hjärta. That's why we thought it was so wonderful that God came on Father's Day. Och det är därför som vi upplever att det var så underbart att Gud kom på fars dag. Because when his father had left the home, därför att när hans pappa hade lämnat hans hem, he was sitting on the curb. He was sitting in front of his house. Så satt han framför sitt hus. And he was crying and saying, I no longer have a father. Och han grät och han sa att jag har inte längre någon pappa. But the Lord said, I'll be your father. Men Gud sa, jag kommer att vara. Hallelujah. God is so faithful. Gud är så trofast. So the pastor of the church, the Pentecostal church they were going to, så pastorn i den pingstförsamling som de gick till, came to John Kilpatrick's mother. Kom till John Kilpatricks mor. He said, since your son is called to preach, could I take him under my wing and mentor him? Och han sa till hans mor att eftersom John är kallad att predika, kan inte jag ta honom under mina vingar så att säga och träna honom? It's very important to have mentors. Och det är väldigt viktigt att ha just mentorer. And so his mother consented. Så hans mor tillät det hela. But they had a men's prayer meeting every night from 11 o'clock at night until 12 o'clock in the morning, 1 o'clock in the morning. Every night. Och de hade ett bönemöte som pågick varje kväll från 11 på kvällen till 12:01 på natten. And so his pastor's wanting him to be there every night. Och pastorn ville att han skulle vara där, att John skulle vara där. And he's 14 years old. Han är 14 år gammal.
He said, I thought the preacher was going to teach me how to preach. Och han sa att jag tänkte att pastorn skulle träna mig hur man skulle He said, instead, we're in a prayer meeting every night. What's the deal? Och han sa, varför är vi på ett bönemöte varje kväll? I could be out playing with my friends. Jag skulle kunna vara ute med mina vänner och leka istället. But until he graduated from high school, every night, he attended the men's prayer meeting with his pastor. Men fram till att han tog studenten på gymnasiet så var han varje kväll tillsammans med den här pastorn. But he was a very wise man, his pastor. Men det var en väldigt vis man, den här pastorn. Because he knew if you learn how to pray, you'll know how to preach. Därför att han visste att om du vet hur du ber, if you learn how to pray, you'll know how to be an evangelist. Så vet du också hur man predikar. Du vet hur du if ber. You know how to pray, you'll learn how to prophesy. Så kommer du också att kunna evangelisera och profetera. Everything is dependent upon your prayer life. Allt är beroende av bönelivet. If we want to be successful in our Christian walk, om vi vill vara framgångsrika i vår kristna vandring, if we want to move into our calling, om vi vill kunna gå in i vår kallelse, if we want to be in the ministry, om vi vill vara i tjänst, then we need to learn to pray. Så måste vi lära oss att be. I do prayer conferences all over the world. Jag är med och håller i bönekonferenser över hela världen. And you would be surprised how many pastors. Och du skulle bli förvånad ifall du mötte vissa av de här pastorerna. In fact, I can think of one. Jag kommer tänka på en just nu. That after the conference he said, I didn't know I was supposed to pray for my people. I have an intercessory prayer group. Och efter konferensen så sa han, jag visste inte om att jag var tänkt att be för min församling. Jag har ju en förbundsgrupp istället. I bit my tongue. Och jag bet mig själv i tungan. I would love to have given him a tongue lashing. But anyway, he had gotten through the message that he was supposed to start praying for his congregation, so that was good. After my conference, at least he had learned he needed to pray for his congregation. Ja, han har i alla fall lärt sig att be efter den här konferensen. But Pastor Kilpatrick, when the Lord had spoken that to him, men hur som helst, Pastor Kilpatrick, när Gud hade talat till honom om detta, he made like a pie chart. Did they do that? A chart of all the different events that you have in your church. Så gjorde han som ett schema över allt som händer i församlingen. Here would be teaching, there would be children's ministry, so on. Och det var undervisningsområden, tiden och barnarbetet. But the smallest amount of activity in the church was prayer. Men den minsta delen, eller aktivitetstiden i församlingen, handlar om just bön. So if his house is a house of prayer, så om hans hus nu är ett bönens hus, then as a church we were missing it. Så hade vi missat någonting som församling. So he decided to turn the Sunday night service into a prayer venue. This was in 1991-92. Så han bestämde sig för att införa ett bönemöte, ett bönegudstjänst varje söndagkväll. And he was very challenged. Och han blev väldigt utmanad. Because in those days you could hardly get anybody to come to a prayer meeting. Därför att under den tiden så var det väldigt svårt att få någon som helst att kunna komma på bön. Unless you fed them first. Ifall man inte matade dem först. Maybe people are different in Sweden. Det kanske är annorlunda här i Sverige, vad vet jag. They'll come out if you feed them. De kommer ifall man ger dem mat. But they're too busy to come out to prayer. Men de är alldeles för upptagna för att komma till bönemötet. But the Lord gave him a strategy. Men Gud gav honom en strategi. And this was not something he thought of. The Lord gave it to him. Och det här var inget som han tänkte att det var Gud som gav till honom. And it was to build 12 prayer banners. Och det var att resa upp 12 bönebaner. They were beautiful banners. Det var väldigt vackra. They were very prophetic. De var oerhört profetiska. One was for revival. En var för just väckelse. Pastors. Pastorer. Schools. Skolor. Our nations. Our nation. Och nationer. Leaders of our nation. Israel. Israel. Healing. Helande. There were 12 different subjects. Det fanns 12 olika områden. And on Sunday night, what would occur? Och på söndagskvällarna, they would put the prayer banners out. Så placerade de ut bönebanerna över hela lokalen. And there would be a captain, a prayer captain at each of the banners. Så fanns det en böneledare vid varje baner. And when the people would come in, när folket kom, they would go to the different banners, and they would, not as icons, but they would pray the subject
Och så gick de då till varje baner och så bad de vid baneret, inte som en tillbedjan, utan de bad till området. And since there were 12 subjects, that would be 1 hour of prayer. Och eftersom det var då 12 olika områden så var det 1 timmes bön. And the people loved it. Och folket, de älskade detta. Now I present to you, when you get down to pray about a subject, och det jag vill säga det är att när du börjar be för ett område, you've prayed for a few minutes, you've spoken tongues a few minutes, så ber du lite grann och du tar lite grann i tungan också. and all of a sudden you're thinking, did I turn the fire off underneath the potatoes if you were lady? Och plötsligt så börjar du tänka så här, har jag stängt av plattan som kokar potatisen? Or do I need gasoline, petrol in my car? Eller behöver jag inte bensin kanske till bilen? And anybody ever have that happen? Är det någon här som har haft den typen av tankar? Like every day? Okay. Typ varje dag. But the beauty of having a visual Men det underbara i att ha detta visuellt framför sig is when you are praying that subject, you can open your eyes and you will begin to get focused again. och det är att när du öppnar dina ögon så ser du också området framför dig och kan börja fokusera igen. Now what happened is people started coming from other churches also. Och det som hände det var att folk började komma från andra kyrkor också. Because most of the churches in our city did not have a Sunday night service. För att de flesta kyrkor hade inte kvällsgudstjänster på söndagarna. So contrary to what he expected, that the congregation would go down, Så i motsats vad han tänkte sig att församlingens antal skulle minska i antal. more and more people started coming. Så kom det bara fler och fler och fler. They loved it. De älskade detta. Because at least one night a week, Därför att åtminstone en kväll i veckan they knew they would have an hour of prayer. så visste de att de skulle ha 1 timmes bön. And the Lord had told him if he did not start that prayer meeting, Och Herren hade sagt till honom att om man inte startade det här bönemötet that the heavens over Pensacola were almost completely shut. Så skulle himlen också i Pensacola bli i princip helt stängd. And it was going to take that prayer to begin to open up. Och det skulle krävas den här bönen för att kunna börja öppna upp himlens fönster igen över staden. You see, it is important for us to understand Vi förstår att det är viktigt för oss att förstå that if we want God's presence, the heavens happen to be open. Att om vi vill ha Guds närvaro så måste himlen också öppna sig. Because over most cities there is layers and layers and layers of darkness. Därför att över de flesta städer så är det som täckelsen av mörker. And it is only prayer that will begin to open the heavens. Och det är bara bönen som kommer att börja öppna upp detta igen. To change the atmosphere. För att ändra atmosfären i staden. That's why it's important to pray in your homes. Därför så är det också viktigt att ni ber i Change the atmosphere of your home. Därför att det kommer att förändra atmosfären i era hem. And wherever you go to pray. Och överallt dit du kommer att åka. Christians have let themselves believe that the enemy is more powerful than what's inside of them. Kristna har brukat tro att fienden är starkare än det som de har inom sig själva. And they're thinking that they have no power over the area that they live in. Och man tror då att man har liksom ingen makt över det område som man lever inom eller bor inom. But greater is he that's in us Men större är han som bor i oss than he that's in the world. än han som är i världen. And we need to get our faith to the place Och vi behöver få tron till den plats that we're not afraid to go anywhere. där vi inte är rädda att gå någonstans That överhuvudtaget. we carry his presence. Därför att vi bär hans närvaro. And the presence that we carry wherever we go Och den närvaro som vi bär vart helst vi går is more than able to change the atmosphere. är mer än möjligt verksam att kunna förändra atmosfären. I teach that wherever I go. Och jag undervisar om detta överallt dit jag åker. And my intercessors that were with me for so many years, Och de förebedjare som reser tillsammans med mig efter så många år, they took it to heart, and I could share testimony after testimony of how they changed the atmosphere where they worked. och de tog det verkligen till sitt hjärta. Jag kan berätta vittnesbörd efter vittnesbörd om hur de har förändrat plats efter plats som de har Where they varit, traveled, när de har rest and etc. och så vidare. So for 2.5 years, Så under 2,5 år this prayer meeting continued. så fortsatte Saturday night, Friday night, på Sunday night. Friday night.
Okay. Excuse me, Sunday night, I'm sorry. Sunday night, på söndagskvällarna. They would have worship, De hade tillbedjan, the prayer, bönen and communion. och nattvard. And that would be it. Och det var allt. But the meetings started lasting longer. Men mötena började vara längre och längre. 10 o'clock, people didn't want to go home. Klockan 10 och folk ville inte gå hem. 11 o'clock, people didn't want to go home. Klockan 11 de gick inte hem. Something was happening. Någonting var på väg att hända. But Pastor Kilpatrick himself was very discouraged. Men pastor Kilpatrick själv, han var väldigt oroad. His wife had gone to, he had sent his wife to Toronto Han hade skickat sin fru till Toronto. in the spring of 1995. Under våren 1995. His mother was dying of cancer. Pastor Kilpatrick's mother was dying. Och hans mor höll på att dö i cancer. So he couldn't make the trip himself. Så han kunde inte själv åka dit. Now remember, this is an Assemblies of God church that's was very structured and more conservative. Kom ihåg att det här var en pingstförsamling, en amerikansk pingstförsamling, väldigt konservativ och strukturerad. But he had been birthed in revival too. Men han hade fötts in i väckelsen han också. And he wanted God's presence. Han ville ha Guds närvaro. And he was willing to travel Och han var villig att resa in order to receive an impartation. För att ta emot. So she went. Så hon åkte. She had never been in a charismatic church. Hon hade aldrig varit i en karismatisk församling. And at that time it was the airport church was Vineyard. Och vid den tiden så var det här en Vineyard-församling, Toronto Airport. But she was only there one night. Hon var bara där en kväll. Nothing offended her. Ingenting... She wasn't offended. She accepted everything that was going Hon tog on. emot allting som serverades för henne. She said she just looked around and was interesting. Tittade sig omkring. Did anybody go to Toronto? Någon här som Have var you ever i visited Toronto, Toronto? i min Yeah, församling i it Toronto. was a wonderful revival. Det var en underbar väckelse där. Any of you ever visit Brownsville? Har någon av er varit i Oh, Brownsville? I have some Brownsville junkies back there. Yeah, Pensacola. Beroende här borta. But she saw some different manifestations, using it the way I use it, manifestations that were going on, different things were going on. Hon såg lite olika uttryck eller manifestationer för den heliga ande som pågick där bland folket. And she saw a man standing over through the whole service going, both hands. Och hon såg hur en man genom hela mötet höll på så här med sina händer. And that got her attention. Och han drog blickarna. She didn't know what he was doing. Och hon visste inte vad han höll på med. But she knew it was the Lord. Men hon visste att det var Herren. So at the end of the service, Så i slutet på den här gudstjänsten they had everyone go back to be prayed for if they wanted to be